Krembyra, välkomna till ännu en liten video. Det är så att idag är det tisdag, klockan är 7 på kvällen. Och det är den, vad är det för datum? Det är den 15 maj. Ja, och varför jag filmar, jag tänkte att jag ska överraska er lite. Och... Tycka! Oh. Hej tjejen! Vi passar lilla Wiki. Vi ska vara här tisdag kväll, onsdag, torsdag och så fredag också ska du vara här. För att husse skulle ju iväg. Så då passar vi jättegärna dig. Tycker du det är kul att vara här? Mm. Ja, det är jättevarmt tycker jag. Vi ska öppna balkongen. Leksak till Ticka. Hon kan ju inte vara utan det liksom när hon är här. Här du Ticka, har vi en hel del både till dig och till Hugo som vi ska få sen. Gillar du sånt? Gillar du den? Det är det svårt att välja nu tycker jag. Vad mysigt, Ticka. Det var ett litet spindel. Ingen fästing då? Nej, det var inte för mig. Jag kollade igenom henne nyss ifall hon hade fästingar. Jag tror hon gick in i ett spindel. Men jag kollade ändå om hon hade fästing. Hon hade den precis här, här ovan vid ögonbrynet häromdagen. Får du säga att det är mycket fästing? Ja, det är det. Första gången hon sitter här ute. Ja. God morgon, Ticka. God morgon. Hej, tjejen. Kan vi inte jobba lite om en timme? Ja. Som ni ser så är jag på jobbet just nu och jag tänker inte filma allt för mycket för kunder vill säkert inte filma och sånt där. Men att, ja, kanske några småklipp kommer jag filma.
Men annars kommer jag mest jobba, för att jag jobbar ju helt själv liksom. Och så. Jag tog med den här Ticka var på den här svarta kyldynan. Ja, den hade det ju på jobbet förut. De tyckte det var skönt. Ska vi sätta den här vid balkongen där? Vi har den här kanske. Ja, du tyckte om den. Ska du titta i Jodo? Jag har precis tvättat håret. Man ser att lockarna börjar komma fram lite. Klockan är. Den är 9 på kvällen. Är den? Vad är det? Visst är det? Jag gillar det. Jag bejt henne. Ticka lite hade mig. Hon vet att jag är bästisa. I've been seeking for the glory. Say my name. And I've been trying to write my own story. In the search for fame. I'm sitting here in this empty room. Walls keep tumbling down, down. 'Cause I ain't got nobody. I always feel so lonely when the day is through. Hej då. Puss tycka. God morgon på er. Idag är det torsdag den 17 maj. Och ja, som ni ser, jag är på jobbet.
klockan är ja, 8:30 faktiskt. Jag börjar egentligen 9, men ja. Jag ser ännu mera leverans från Royal. Jo. Tydligen får vi extra mycket för att det är hundens dag nästa helg. Ja, ja, det är bara att plocka in igen precis som igår. Det kom ju 2 pallar igår med Royal Canin. Så fick jag en pall idag också som ni såg jag hade på mig förut. Och inte nog med det. Den. Och den jäveln. Och jag är helt själv. Nu är vi hemma. Nu ser jag. Vi har varit hemma en stund nu. Klockan är 9:30. Är den. Och ja, jag har jobbat nu 2 dagar helt själv. Och ni såg ju där att jag fick 4 leveranser. Men det kom faktiskt en till sen, senare. Så att 5 leveranser totalt kommer det idag. Mysigt. Och så kom Jakob sen och hjälpte mig. Det var skönt att jag fick hjälpa honom faktiskt. Ja, idag är det sista kvällen med Ticka för den här gången. Imorgon när jag tar med henne till jobbet så är det, ja, nu är det sista timmarna. Nej, Ticka. Nej. Rätta. Så att ja, det är lite tråkigt. Men vi vet ju att vi får passa henne igen. Ställa massa alarm. Massa alarm? Ska vi inte stänga fönstret? Ja, nu.